Då sitter jag här på en bänk med Susanne Axell och har just bevittnat en räddningsaktion av en blomma inne på ett café. På en bänk i Paris trodde jag du skulle börja med. Men det vill inte Expressen betala för. Jag gillar ju inte när blommor och djur och barn och sånt där får illa. Så att jag såg att den där hortensian slokade inne på kondiset du bjöd mig på. Så jag tänkte att det här gäller att gripa in. Och det gjorde jag. Har du fler exempel på när du visat en sorts civilkurage kan man väl säga? Ja, jag har en del händelser faktiskt. Jag räddade en tjej på bussen en gång på... Fyrans buss var det väl uppe vid Odenplan. En liten flicka som inte höll i sig ramlade rakt in och drog framtänderna i en sån här stång, du vet, som man håller sig i. Och tänderna åkte ut och hennes morfar fick total chock och sånt där. Så att de fick påkalla ambulans och annat. Och jag har räddat tanter från att bli överkörda på Vallallavägen där man kör alldeles för fort och sånt där. Så att jag försöker nog vara schysst när jag kan och hjälpa till där jag kan. Det är inte för att vara fint på något sätt, men jag kan inte bara gå förbi. Det är inte min stil. Du känns som en person att hålla i när det blåser. Tack Pascal! Ska vi gå ut ikväll och ha kul? Nej, det vet jag inte. Det sa jag till dig i intervjun att jag är dålig på att ta hand om mig själv. Jag skulle nog önska att några hade tagit hand lite grann om mig under mitt liv. Men det blir ju så där också med födsel och ohejdad vana så lär man sig att vara schysst mot andra och ta hand om andra. Och det där sitter i ryggraden på mig. Jag har ju tagit hand om 6 hittekatter, de har kommit min väg. Jag har inte valt dem, men de har valt mig. Jag kunde inte gå förbi där heller. På tal om ryggrader som du pratade om innan, och människokroppar. Mm. Du var ju inblandad i någon sorts naken affär här. Jag inblandad i. Jag stod i studion, det var ungefär så långt. Ja, det visades upp en naken kvinnokropp, alla Barbie eller en skyltdocka och sådär. Och det blev en del upprörda över. Och jag kan förstå att man tycker kanske att det där var lite för mycket i ett sånt seriöst och viktigt program som Fråga doktorn. Men jag tycker samtidigt som världen ser ut och hur människor behandlar varandra och vad man gör på nätet så kan jag tycka att man kanske skulle ägna all den där goda energin till någonting som verkligen betyder något. Du har varit på SVT nu väldigt länge. Hur många år är det totalt? Jag började på SVT i februari 1999. Så det är precis, vad kan man säga, vad blir det? Det blir 17 år nu va? Precis, jag var i februari, det är april nu. Ja. Vad skulle det krävas för att få dig att lämna SVT för kanske en roll på Kanal 5? Nu har jag så mycket goda bekanta på Kanal 5. Jag tycker de är toppen där. Nej, men det är klart att man skulle få göra ett alldeles eget program med något väldigt roligt. Jag drömmer ju om att göra ett eget intervjuprogram och träffa trevliga människor. Jag har några på lager som jag verkligen skulle vilja göra grejer med. Ute i naturen, inte i studio, men ute i naturen. Får jag bara fråga, vilka människor är det? Det tänker jag inte avslöja, för då snor du mina grejer och det vill inte jag. Jag vet hur journalister funkar. Men alltså, det är klart, jag har ju drömmar kvar. Mm. Men jag tycker att det är fantastiskt roligt att jobba med Gunilla Hassel och med redaktionen i Umeå och än så länge så har jag inga planer på att byta, men man ska aldrig säga aldrig, livet är så fantastiskt, så vem vet, det kanske är någon som upptäcker att den där tjejen, hon vore ju toppen att ha det där programmet, då skulle jag bli jätteglad.